Nu ska jag prata om koordinatsystem och graf. Här har vi x-axeln och här har vi y-axeln. Och då är det så att här kan vi ha olika punkter här. Och varje punkt har ett x- och y-värde. Så om jag ställer mig där så är det på x-axeln 3 och på y-axeln 3. Ställer mig här nere. Var det x-axeln gjorde 0. Men y-axeln är minus 3. Varje punkt har ett värde på x och y-axeln. Och när vi börjar skriva så skriver vi alltid x först. Står det exempel så här. Då är 2an x och 3an y. Så det får man lära sig. X kommer först. Sen finns det här. Något som heter origo. Det är mitten. Det är x är 0 och y 0. Det är där. Det är origo. Vi gör nytta av det när vi pratar om proportionalitet sen. Och sen är det så här. Här ser man en linje, men det kallas för en graf. För när vi ritar en linje eller kurvor och så här, då blir det grafer. Så hör vi ordet graf, ja, men det, då kan vi tänka på en linje eller kurva. Vi ritar någonting här inne, det är inte bara massa punkter. Detta är en övning man kan börja med koordinatsystem. Då har man fått olika punkter A, B, C, D. Vad är då värdet för X och Y i A? Då tittar vi här. 5 där, sen så y 2, så 5 och 2. B, det där uppe, 1 på x och 5 på y. C, x-axeln är 0, y-axeln är 3. Så här går vi tillväga. Man kan även få en uppgift att vi har fått a. A är 5 och 0. 5 är x och 0 är y. Tittar vi här. X ska vara 5 och y ska vara 0, det är där. B, 2, 4. För 2 där och 4 där. Så det här är övningar man kan göra för att lära sig det här med punkterna i koordinatsystem. Och sen var det så här, en linje kallade vi för graf. Eller en kurva kallade vi också för graf. Och då är det så här, här har vi då en graf. Och då var det värdet för y när x är 4. Hur gör vi nu? Jo, vi tittar på x är 4, där x är 4. Och då går vi sen till linjen. Då tittar vi på y sen, ja men den är 5. Men vad händer om x är minus 2? Minus 2 där. Så går vi till grafen. Då går vi neråt här då. Minus 7. Och nu frågar vi tvärtom här istället då. För vilket värde på x är y lika med 3? Y var den här axeln. När det är y 3, den är där. Så går vi till grafen. Då är det 3 där. För vilket värde på x är y lika med minus 5. Y var här. Går vi till minus 5 där. Var har vi x någonstans? Där är den. Minus 1. Ibland kan man även få sådana här övningar. Vi ska rita en linje som går igenom punkterna 1 och 1 och 6 och 3. Vad vi gör då är att då tittar vi var det ligger x 1 och y 1. Är det där? 6 och 3. Först 6 och 3. Då ritar vi de två punkterna. Sen tar man en linjal och drar ett streck. Här är ett annat exempel. Minus 4 och 1. Minus 4 är där och 1. Är uppåt där. 2 och minus 1. 2 och minus 1. Då har vi de två punkterna. Sen tar vi en linjal. Och så gör vi ett streck där. Då har vi ritat linjen. Vi har ritat grafen.